Hallå allesammans och välkomna till IFTs fredagsspecial. Idag ska vi prata lite om fotboll. Så, då så rör vi av med det ämnet. Ja, till helgen så ska jag bara lägga ut en filt på gräsmattan. Och lyssna kanske på lite musik eller någonting. Och läsa någon bok och bara njuta av solen. För det har jag tänkt på jättelänge men inte blivit av. Ni vet hur man tänker, bara, jag ska lägga mig ut och ha det så mysigt och trevligt. Så nej, det blir det inte utan det blir något annat istället. Så nu ska jag äntligen göra det innan jag ska på läger. För det ska jag sen. Ja, vad mer har hänt? Ja, vi kan ta lite fotboll då. Eftersom det kanske intresserar många. Eller inga. Men det är i alla fall, jag har fått veta nyss bakom här. Att i Tyskland, vad var det nu? Vi ska se, jag är uppdaterad ja, som sagt. Island och Tyskland, så det blir Norden mot resten. Och Tyskland är ju väldigt bra som många vet, så att vi får se hur det går. Men jag hoppas ju såklart på det andra. Men jag är verkligen, ja, nu kommer en ny uppdatering. Jag är verkligen inte insatt i fotboll. Om det är något så skulle det vara i så fall om det är VM eller EM eller något sånt här för herrar. Men jag tycker även de rent av suger dåligt. Väldigt dåligt spelar de. Nej. Jag tycker att de passar så dåligt. De har svårt att behålla bollen. Och ja, allt möjligt. Och de ger bort bollar till motståndarna. Så varsågod. Och damerna, det säger jag inte på helt enkelt. Jag vet inte varför. Men så är det. Men det var den lilla uppdateringen från mig. Cykelprojektet står still för att det är ju så att cykeln är så pass gammal så att däcken finns ju knappt. Och så idag har jag varit med en kompis och vi har tagit 118 bilder. Så det har varit sådana här roliga springbilder och roliga andra slags bilder. Vi kan ge ut några på mig sen på bloggen. Ja, men då sa bara ni får det så bra och jag får det så bra så är jag riktigt nöjd. Och det här blir en kanonsommar, bara jag får ut filten. Och bada någon gång också, för det är jag riktigt dålig på. Jag har inte varit på Evedal någon gång det här året än. Men då så, ha det gött!